Ja, hej. Det här kommer bli en presentation av projektet Smart IoT, demonstrationsmiljö för smart innovativ automatisering i tillverkningsindustrin, finansierat med stöd från Tillväxtverket och de europeiska regionala utvecklingsfonden och Region Kronoberg och också till en del från Linnéuniversitetet. Projektet är genomfört på Linnéuniversitetet under tiden 2019 till 2021, och det blir en samlande presentation av arbetet och resultatet. Sen vill jag också säga att det kommer med all sannolikhet att bli en fortsättning på detta, och det ska ses i ljuset av bland annat problemen kring pandemin, covid-19, där planen har varit att genomföra en stor mängd workshops och experiment tillsammans med små och medelstora företag. Och det har ju varit svårt att genomföra en stor del av detta, och det kommer då att ske under 2022 till största delen. Så fortsättning följer på detta, och det kommer bli spännande att kunna samverka med ett stort antal företag i detta. Så lite grann om mål, resultat, indikatorer kring projektet. Så målet, det har varit att skapa bättre konkurrenskraft och ökad hållbarhet inom svensk tillverkningsindustri. Hållbarhet i perspektivet av uthållig verksamhet som är hållbar över tid. Och detta ska då ske genom flexibel innovativ automatisering och digitalisering sett i sitt sammanhang. Och ett medel för detta har varit att etablera en demonstratormiljö på högsta nivå internationellt, som internationellt, som då fungerar som ett laboratorium kring experiment som är relevanta för tillverkningsindustrin, främst då för små och medelstora företag, samt även då kompetenscentrum för kunskapsöverföring kring detta, och i detta sammanhang då också en mötesplats för innovativ tillverkning med nydanande teknik. Kommer tillbaka till detta lite grann senare. Och delmål kring detta har ju varit då ett antal demonstratorer i laboratoriet, uppbyggnad av detta i laboratoriet och kompetenscentrum kring detta. Och för vår egen verksamhet vid Linnéuniversitetet, institutionen för maskinteknik, då en ökad forskning och utvecklingsverksamhet kring detta. Sedan utveckling av innovativa metoder för resultatspridning, och det kommer ju successivt att ske en ökad digitalisering kring detta, där man kan se då att man mixar kanske digitala metoder med de fysiska. Samtidigt är det ju så att man måste träffas för att handgripligen arbeta med sådana här saker. Så det blir lite grann både och. Målgruppen, den primära målgruppen, är då tillverkande företag där automatisering och robotisering kan förväntas ha en stor påverkan på konkurrenskraft. Och vi talar främst om små och medelstora företag, eller SMF, som man kommer använda mig av som term i det här sammanhanget. Men även större företag är ju viktiga som pådrivare inom innovationsprocesser och forskning och utveckling och så vidare. Det är ju de större företagen som har den kapaciteten, det måste man ju erkänna. Men med själva målgruppen som sådan, som mottagare, är SMF i första hand. Och sekundär målgrupp är ju övrig tillverkande industri, som kan vara inom trähusbranschen, det kan vara produkter i trä, systemintegratörer som konfigurerar och levererar komplexa system för till exempel robotsystem. Eller sådana som arbetar med kompetenshöjande verksamhet inom industrin, studenter, exjobbare och så vidare. Som i sin tur sedan arbetar mot SMF. Och förväntar resultat då vid projektavslutet som vi är på nu. Det är ju att se en ökad kompetens, ökad konkurrenskraft och innovationer hos tillverkande företag. Och även då horisontella kriterier som bättre miljö. Jag skulle säga det är ju egentligen både arbetsmiljö och miljö. Arbetsmiljö är den mening att ny teknik ger ofta en bättre arbetsmiljö som sådant. Men även en bättre, säga,
grön miljö, man får kalla för det extern miljö, bättre styrda processer ger som regel mindre utsläpp. Man använder mindre material som insatsmaterial, eller man har mindre så att säga scrap, alltså sådant som måste kasseras, och man tillverkar på beställning så att man slipper ligga på lager, och till slut kanske man har lagerprodukter som inte går att sälja, så att man får den effekten också. Och sen ska vi värna om lika möjligheter och icke-diskriminering samt jämställdhet mellan män och kvinnor. Kommer tillbaka lite grann till en dialog kring de delarna på slutet här i den här presentationen. Och sen en modell för samverkan ska utvecklas successivt när det gäller ett ökat antal SMF som deltar i FoU, nya arbetstillfällen och så vidare. Delar av detta har varit svårt att genomföra så som det var tänkt på grund av pandemin med covid-19, men kommer att återstartas från nyår 2022 i ett fortsättningsprojekt. Där vi då drar nytta av den demonstratormiljö som finns uppbyggd. Och sen finns det ju effekter på lång sikt som blir egentligen en fortsättning på pågående verksamhet, precis som nämns med fortsättningsprojekt. Det finns lite indikatorer när det gäller samverkan med företag som har angetts från början med antal företag som får stöd och medverkan i seminarier och workshops. Och antal företag som samarbetar med forskningsinstitutioner på olika sätt och kompetenshöjande samarbete. Och vi har genomfört speciellt i början och lite grann i mitten under hösten 2020 var det en nedgång i smittotalen under covid-19 där vi kunde öka samverkan på olika sätt. Sen så gick det upp igen, smittotalen, och sedan nu slutet på 2021 har det minskat igen. Så viss samverkan har kunnat ske då. Och som jag nämnde då, att vi planerar för ett fortsättningsprojekt med start 2022 vid nyår, där workshopsexperiment kommer genomföras. Och då kommer den här typen av samverkan att öka på ett mer konkret sätt. En kort utblick kring flexibel automation och vad det kan innebära för någonting. Och om man tittar på flexibla robotsystem och flexibel automation som helhet. Jag menar, det behöver ju inte vara robotsystem, det kan vara annan typ av flexibel automation. Så handlar det mycket om att kunna hantera uppgifter inom tillverkning med olika förutsättningar. Och det går mot mer och mer en kundanpassad tillverkning. Sen är det ju så att det är fortfarande så att många företag tillverkar fortfarande produkter som så att säga kan vara säsongsbetonade eller som tillverkas i bulk så att säga. Skruvar, muttrar eller vad det nu kan vara för någonting. Men en trend är ju att ändå hos väldigt många att man har en högre grad av kundanpassade produkter med ett flertal varianter. Vilket då kan innebära att levererar man mot business to business, alltså större företag, så kanske de vill ha så här lagret som skeppas på lastbil egentligen mot sitt moderföretag där det ska monteras, än att det kommer ett fåtal leverans under året. Och förutsättningarna kring detta för den som är underleverantör och ofta en SMF, det är ju till exempel då om man har robotsystem att ändra och byta programvara mellan att tillverka olika varianter av en produkt eller flera olika typer av produkter för den delen. Det kan också vara att ändra och byta hårdvara, utrustningar som gripton, sensorer och så vidare för att göra omställningar. Och i vissa sammanhang kanske man när man gör omställningar i hårdvaran så säger att kunna säkerställa säkerheten, att hantera riskbedömningar när man bygger om någonting eller ändrar om någonting. Eller till och med att man har så kallade kollaborativa system där man jobbar väldigt nära mellan människa och robotsystem eller maskinutrustningar som rör på sig. Jämfört då med stel automation, där man talar om att vara effektiv på en sak.
Erfarenheten säger då och bekräftas också av undersökningar som gjorts både kopplat till detta projektet och andra, att som regel så är det de som äger sina produkter som kan komma upp i den volym som kan motivera en stel automation, om det nu blir aktuellt överhuvudtaget i någon mening, eller att man bygger upp robotsystem som är byggda för en typ av produkt bara. Medan däremot de som är SMF, som ofta då är underleverantörer eller levererar mot företag som äger sina produkter, ofta eller väldigt sällan ska jag säga kan fylla en robotstation, utan måste då se till att en robotstation eller robotsystem eller produktionssystem man har kan tillverka väldigt många olika produkter och ställa om väldigt effektivt, vilket är då en utmaning. Så, varför är det så här? Ja, vi ser fler produktvarianter över tid, vilket då innebär att man får lägre volym per produkt som regel. Och det i sin tur ger eller ställer krav på fler omställningar. Och för det ska vara så att säga ekonomi i detta, så krävs det då att omställningarna man gör mellan att tillverka olika produkter blir effektiv. Det går snabbt och kräver inte för mycket så att säga tid från operatörer och liknande. Sen kopplat till detta så finns det ju då ett behov när det gäller kompetensförsörjning, och man är också utsatt för en global konkurrens. Lite grann är det så att den information som är tillgänglig när det gäller marknader och det man kan tillverka och tillverka, den finns ju samtidigt överallt. Så att det har då inneburit att på olika sätt så återfinner man en global konkurrens idag. Samtidigt ska man säga som att det finns så att säga lokala fördelar ibland som man kan dra nytta av utifrån den globala konkurrensen. Och det är ju att försörjningskedjorna har ju blivit utsatta för en stor stress under pandemin, där man har sett att det är inte alltid smart att köpa någonting från andra sidan jordklotet. Och det kan man ha nytta av. Men jag måste också vara medveten om att man ska ta nytta av denna så att säga fördel man kan ha av lokal närvaro på rätt sätt. Vilket kan innebära att man ska vara ännu bättre på snabb leverans, hög kvalitet, men kanske till ett konkurrenskraftigt pris som är nivå med det som man då får om man köper den här typen av produkt med de fördelarna. Och hur? Ja, det är ju genom att gå in att utnyttja smartare robotar till exempel, som då kan ha nya typer av gränssnitt mellan människa och robot och mot sensorer och smarta programmering som gör att de på olika sätt blir effektivare i det man håller på med. För till exempel, jag nämnde, bättre omställningseffektivitet. Att kunna utnyttja dessa för enkla uppgifter med snabb omställning och effektivitet. Medan däremot kanske det ska vara så att om det är komplexa uppgifter, så får man tillåta sig att då blir det också komplext att använda dem. Och kompetens inom det företag man verkar när det gäller teknik, säkerhet inklusive omkonfigurering, som gör att man blir totalt sett effektiv i den verksamhet man håller på med. Produkter och tjänster för människor. Man talar ofta om, eller man hör i alla fall talas om Industri 4, Industri 4.0 och så vidare. Begreppet är lite diffust i någon mening, eller man ska säga att man använder det på olika sätt, och benämningen är olika också i olika delar av världen. I Europa så är det ganska vanligt att de flesta förstår ungefär vad man menar för någonting, medan man till exempel i USA eller på andra håll i världen kanske talar om smart manufacturing eller advanced manufacturing eller ja, någonting sådant. Det är i princip samma sak, men man kan identifiera fyra olika så att säga typer av paradigmskiften. En del talar om revolutioner, men då ska man ha i åtanke att revolutionerna som man har gått igenom inom tillverkningsindustrin har ju inte skett över en
en natt så att säga, utan det har ju tagit decennier eller ännu längre mellan en paradigmskifte till nästa så att säga, samtidigt som man behållit den tidigare många gånger. Men en gång i tiden så var ju allting hantverk, från stenålders yxe höll på att säga till olika föremål i brons som man göt och liknande hantverk, eller i sånt som vävdes eller kläder och så vidare. Det var ju ofta hantverksdrivet, och det finns ju fortfarande naturligtvis, så är det ju. Glasobjekt och så vidare. Men en gång så nådde man ju en punkt där man började utveckla att använda vattenkraften som en ångmaskin. Och det var ju kring 1770, med utvecklingar och uppfinningar och innovationer som Spinning Jenny. Och vi hade också en typ av barmaskin som kunde tillverka de cylinderfoder som behövdes för ångmaskinerna. Och Watts reglering av ångmaskinen som banade vägen för utveckling av och användning av ångmaskinen som kraftkälla för olika typer av masstillverkning, där ångmaskinen var energikällan. Sen skedde en successiv övergång slutet på 1800-talet, början på 1900-talet till masstillverkning, där elektriciteten och produktionslinjer började utvecklas, och man utvecklade också standardisering på ett nytt sätt. C. Johanssons mått passbitar är ju ett exempel på detta till exempel, och se till att tummenheten var likadan i Storbritannien som i USA till exempel, för den var ju inte likadan innan, och det var ju fundamentalt, samtidigt som att SI-enheterna blev standard inom resten av världen, och idag är helt allenarådande utom då i USA, fast i USA de använder det även inom vetenskap då, och ingenjörsvetenskap naturligtvis. Men sådana saker är ju väldigt viktiga, och masstillverkningen fick ju en peak då på något sätt kring T-Forden och liknande, men det har ju fortsatt. Man har ju fortfarande masstillverkning av många produkter som skruvar, muttrar och vad det nu är för någonting. Så att det är ju ingenting som försvinner, precis som hantverk finns fortfarande. Sen kom ju datorstyrda verksmaskiner, CNC, robotar, programmerbara logiska styrsystem. Man kunde styra processerna på ett annat sätt. Och första CNC-maskinen, eller datorstyrda verksmaskinen, visade på MIT 1951. Och senare utvecklades då från samma teknik ifrån andra världskrigets utveckling av den här typen av teknologi med dator, minnen, servostyrda enheter till en användbar robot i början på 60-talet som sattes in på General Motors för att hantera motorblock inom bilindustrin. Och om man ska jämföra då, så var CNC-maskinerna främsta drivkraft från flygindustrin, som behövde verksmaskiner för dubbelkrökta ytor i jetmotorer till exempel, medan bilindustrin behövde robotarna för att hantera tunga verktyg och motorblock och liknande saker. Punktsvetsning är en exempel på en process som var extremt viktig att kunna hantera. Bågsvetsning, målning och så vidare. Och slutligen så kom man till distribuerade styrsystem som på olika sätt var sammankopplade eller fungerade som automationsöar. Och under 90-talet så blev det ju mer och mer vanligt med olika PLC-system eller PLC-datorer som stödde olika processer i produktionslinjer. Och det där utvecklades efterhand då till en slags IT-infrastruktur. Man började tala om Internet of Things, Big Data, Cyberphysical Systems efter millenniet då. Och olika tjänster kopplat till detta. Och även artificial intelligence, alltså hur man kan utnyttja informationen på ett smart sätt. Och se igenom så att säga mönster hos olika data. Och för 10 år sedan ungefär så började dyka upp begreppet industri 4.0. Som egentligen är fortsättningen från de tidigare paradigmskiftena. Och
lite grann är det så att man kanske kan tycka att det här är kanske ett modord då, men jag tror inte det, utan det här kommer nog fortsätta. Men man pratar om olika ord som betyder i princip samma sak. Smarta system, advanced manufacturing, autonoma system, factory of the future. Och i detta så har man då skill-based manufacturing, artificial intelligence systems, AI och deep learning som inkluderas i begreppet. Sen kommer ju vissa att tala om sina babies så att säga, som kanske är AI, kanske virtual reality, augmented reality och så vidare. Men det inkluderas i begreppets helhetsbild. Och det hanterar om att flexibla arbetssystem som kan konfigureras, det är en delmängd av detta. Och den här utvecklingen är global och den accelererar kan man säga. Men det är ändå en utveckling som förmodligen kommer att hålla på under något decennier och kanske ännu längre innan man har landat i någonting som är användbart på riktigt. Och vi talar då om, eller jag talar i alla fall om autonoma system. Man går från automation mot autonom tillverkning eller hur det fungerar. Och om man ska jämföra vad det handlar om, så kan man säga att dagens tillverkning, den är hårdkodad på många sätt. Man har ENCE-program för CNC-maskiner. Man har robotprogram för robotar. Man har olika program för PLC-system. Man har sammankoppling av enheter. Och där har man då talat om i detaljer på programmen hur saker ska gå till. Det är någon slags micromanagement av så att säga alla delar i ett system. Och det är ju egentligen en fantastisk resa att det faktiskt fungerar på det sättet. Och ändå man tillverkar någonting som blir bra. För det gör det. Och det blir bra. Men det skapar problem när man ska bygga om någonting. När man ska omkonfigurera någonting. Man ska bygga någonting annat med den utrustning man har. Så Industri 4.0 går då mot ett modellbaserat synsätt. Och en hög abstraktionsgrad. Och det blir i grunden då en funktionsbeskrivning eller specifikation istället. Man vill uppnå kanske en definierad kvalitet. Man vill uppnå en definierad produktivitet. Och det systemet, det är ju datorsystem och programvaror då, ska ha kunskap eller skills som måste finnas tillgängliga för att skapa de detaljerade instruktionerna hur grejer ska tillverkas. Hur en robotarm ska röra sig till exempel. Eller vad det nu är för någonting. Och när det ska ske för att få det flödet man behöver. Så en produkt med den informationsmängd som den bär med sig ska alltså tala om vad som ska bli till. Men idag är det ju tvärtom. Man får med sig en massa information som exakt beskriver hur saker ska ske för att produkten ska kunna bli till. Och vid automation så största delen förutbestämt, men det autonoma system, det är alltså hur en uppgift ska utföras, det är inte förutbestämt i sina detaljer. Så AI, artificiell intelligens, introducerar olika metoder som ger ett system vissa förmågor. Och utmaningen, det finns ju jättemånga utmaningar här, bara att skapa detta är ju en utmaning i sig. Men det finns andra utmaningar när man väl har gjort det, det är ju till exempel verifiering, speciellt för säkerhetsfunktioner. Och kanske innan det står en validering. Gör vi detta på rätt sätt? Är det detta som faktiskt kommer leda till ett säkert system? Eller att komma leda till att systemet faktiskt kommer kunna tillverka de produkter man tänker sig? Och sen verifiera detta. Så att utmaningen är ju väldigt stor. Men den är inte helt artskild ifrån till exempel självkörande bilar. Eller de system som finns i som stöder piloterna i flygplan. Fast det finns ju en liten skillnad och det är ju att det finns ju fortfarande någon sorts pilot som sitter i förarsätet så att säga, va, eller i en bil och kör. Här är ju tanken att det ska vara helt så att säga förlöst. Så man får väl se. Lite grann robotisering i världen och Sverige bara för att få en bild av dagsläget mer eller mindre. Nu stannar den här på 2018. Det har ju hänt någonting under 2019-2020 och siffrorna är väl precis håller på att rulla in. Vad man kan säga är att det skett en platå,
Man trodde att det skulle ske en jättestor dipp då under coronapandemin. Det blev mer som en platå eller någon nedgång. Men man kan jämföra med det som hände under Lehman Brothers-kraschen, den ekonomiska recessionen mellan 2008 och 2009. Där det skedde nästan en halvering. Det har inte skett nu. Sen blir det en snabb uppgång igen, kan man notera då. Utan här är det mer en platå där man har kanske gått ner 5-7% och sedan förväntar man sig en uppgång igen, för att nu är det full rulle på allting. Så att så stor effekt har det faktiskt inte haft som man skulle kunna förvänta sig. Och antalet installerade robotar i Sverige har varit omkring 1500 robotar per år. Det är ganska vanligt. Sen skiljer det lite grann på hur mycket som bilindustrin köper in. För de är en stor drivkraft i Sverige. Men man kan notera då att länder som Vietnam, det är ju bara ett exempel i högen, de installerade mer än 1600 robotar 2018. Nu är Vietnam ett land med ungefär 95 miljoner invånare, så ungefär 9 gånger fler än i Sverige. Men ändå, det visar på att det är inte så att länder med låglönestruktur, som, alltså det är inte så att de inte köper robotar, tvärtom. De köper robotar, men kanske av andra skäl, utan det är så kvalitetsskäl eller någonting annat, där de ska vara konkurrenskraftiga på en global marknad, så måste man använda den här typen av utrustningar helt enkelt. Och vara bra på detta. Sen kan man ju se då att installerade robotar, det är ju Kina är ju störst. Sen kommer Japan, USA, Sydkorea, Tyskland, och så har det sett ut i några år. Det så ser det ut förmodligen framöver också några år. Och man kan ju notera att det här stämmer rätt väl i befolkningsmässigt också. Utom Japan har ju väldigt hög andel, och Sydkorea andel robotar. Men man kan notera att EU som helhet, som Tyskland ingår i, har ungefär en robotiseringsbas på knappt hälften av Kinas. Och EU är ju ungefär 500 miljoner människor då, och Kina är ju 1,4 miljarder, så att det stämmer rätt väl ungefär, och USA är ungefär hälften av EUs. Och antalet installerade robotar i tillverkningsindustrin är ju ett mått man brukar ha för att se på densiteten. Där ligger Sverige som nummer 5 då, och medeltalet i världen ligger på ungefär 100 robotar per 10 000 arbetare. Och det är så det ser ut i alla fall. Användningen då? Ja, det är ju materialhantering. Och som den filmen som rullar här, detta är ju faktiskt taget ifrån Epiglabbet. Där vi har demonstratormiljön tillgänglig då för det här projektet. Så maskinbetjäning är ju en väldigt vanlig typ av användning av robotar. Det kan innebära även paketering, plockning, läggning av artiklar i olika mönster och så vidare. Så att jag menar, här är det egentligen fantasin som sätter gränser hur långt man ska ta detta. Men just maskinbetjäning ökar som regel då effektiviteten av en verktygsmaskin ganska väsentligt. Lite grann beroende på vilka cykeltider vi talar om. Det är klart att har vi cykeltider på en timme eller så, och det förekommer sådana fall i i milling centers, alltså verksmaskiner med fräsning och liknande. Då spelar det kanske ingen roll om man lägger 5 minuter på att lägga in ett nytt arbetsstycke. Men har vi cykeltider på någon minut eller så är det ju väldigt viktigt att det finns en robot som hela tiden ser till att mata, plocka in och plocka ur arbetsstycken in och ur maskinen. För att se till att den går så mycket som möjligt. Plus att den hela tiden går under lunchpauser, raster och kanske obemannat ett antal timmar dessutom när personalen har gått hem. Så det finns ju väldigt mycket att ta hem då på befintlig utrustning. Och detta har ju längden påverkan också på miljö på olika sätt. Arbetsmiljö som jag nämnde, men även den externa gröna miljön. Det vill säga att vi kan utnyttja befintlig utrustning på ett bättre sätt. Svetsning är en annan stor användare av robotar. Det kan vara punktsvetsning, gas metal arc welding svetsning, alltså den vanliga svetsningen, man får kalla för det. Och laserbearbetning, lasersvetsning, finns alla möjliga sorters
exklusiva processer kring detta. Och sen finns det då olika tillverkningsprocesser annat än svetsning, slipning, polering och ja, speciala applikationer kan man säga. Montering övrigt. Montering är ju ett område som är svårt i de flesta fall ska man säga. Och det finns olika anledningar till det. Men man kan säga att montering är väldigt olika från gång till gång. Det finns liksom ingen eller väldigt liten likhet mellan olika monteringssituationer. Och det gör att det är väldigt svårt att skapa standardiseringar och lösningar för detta. För montering kan ju vara att man monterar en vindruta eller en dörr till en bil eller lastbil. Eller att man monterar olika små komponenter inom elektronikindustrin. Så det är väldigt artskilt. Samtidigt som monteringen ofta kommer sist i kedjan av att tillverka en produkt. Så att, vilket ställer väldigt höga krav på funktionalitet. Så att montering är ett svårt område i sig. Så utveckling av robotar. Ja, man kan säga rent generellt så är ju robotar, industrirobotar talar jag om, de är väldigt välutvecklade i den meningen att de är kapabla att utföra de mest skiftande processer i de mest skiftande miljöer idag. Men med det sagt så kan det vara så att man behöver vara noga med kravspecifikationen. Vad är det för typ av robot jag behöver i den här miljön? Och då får man meddela detta i kravspecifikationen och när man köper handlar upp den typen av utrustning så att den matchar, kravbilden matchar det man behöver. Men så finns det utmaningar och det kan vara enkel användning, enkel omställning, verktyg och utrustning för olika processer. Eller om man har väldigt specifika kvalitetskrav så kanske man inte får en enkel användning, men då är det annat som blir viktigare helt enkelt. Det som kommer rulla här är exempel på demonstrator-tester som är gjorda i tidigare situationer. Spikning till exempel. Här trycks spiken in och man behöver en robot som kan ge ett mothåll på ungefär 3000 newton. Det där funkar bra med en robot som används annars för punktsvetsning. De klarar nedåtgående mothåll utan problem för detta. Och det blir en väldigt hög kvalitet på den typen av spikning. Så det fungerar jättebra faktiskt. Och det är ett exempel i högen. 3D-printing en annan. Och där har vi inom projektet anordnat utrustning för detta som då kan användas för en IAB 1600 från ABB. Och där använder man då en dispenser för att lägga ut material för 3D-printing. Material då som är ofta något polymerbaserat med träfibrer. Och det här ger en bild av vad man kan bygga upp för någonting. Nu den här filmen beskriver då en större robot. Men icke desto mindre material som kan läggas ut med 3D-printing med den här utrustningen är mer än 10 gånger effektivare än de man annars köper på marknaden. Så det är en väldigt hög produktivitet. Och det finns då stöd i Robot Studio som man använder för B-robotar för att programmera dem. Att överföra CAD-filer mot det man ska 3D-printa. Eller göra som additive manufacturing. Samverkan eller kollaboration. Det är ett annat område som är väldigt på tapeten kan man säga. Inom olika typer av maskinutrustning och speciellt robotar då. Så samverkan och kollaboration är ett exempel på hur man kan använda smarta robotar. Men det används ju ofta som begrepp på robotar som har olika typer av lösningar för detta. Och en del talar om cobots, men det begreppet är på väg ut och ersätts med vad man kallar för collaborative applications. Det är ju själva applikationen, hur man använder en robot eller en maskin som är kollaborativ. Inte själva maskinen i sig. Och vad man menar med det är egentligen att roboten kanske kan vara utvecklad för att användas inom kollaborativa applikationer, men själva processen kanske kräver kan man säga, en miljö som gör att den blir inte kollaborativ. Människor ska inte vara i närheten.
kan vara vassa föremål eller processer som är blänk eller det kastas ut föremål eller vad vet jag för någonting. Så att på något sätt är det processen och användningen som ställer villkoren för hur kan man samverka mellan människa och robot och process i detta på ett lämpligt sätt. Så man delar ofta upp detta då på olika sätt där man har standardcell med en instängslad robot. Det är ju så som det brukar se ut. Sen har man någon form av sensor som känner av när en människa öppnar någonting eller kommer in här och då stannar roboten. Men sen har man de typer av kollaborativa applikationer som man försöker utveckla idag och utveckla idag också. Det är ju där man inte har något staket, men man har heller inget delat arbetsområde direkt, utan se till att det finns en avgränsning här på något sätt. Och sen kanske man ser till då att man har sensorer som känner av om man kommer för nära, då kan roboten gå ner i hastighet om så skulle ske. Eller helt stanna. Och man kan ha en sekventiell kollaboration där robot och arbetare båda är aktiva i arbetsområdet, men rörelserna är sekventiella var och en för sig. Det vill säga att roboten kanske lägger någonting i någon fixtur som sedan en människa ska, eller tvärtom, och människan sen ska interagera med detta eller använda detta på något sätt. Eller tvärtom, människan lägger grejer i en fixtur som sen roboten använder på något sätt. Efter att människan har lagt det där. Och när människan går därifrån så aktiveras robotens rörelse och det fortsätter med detta. Så att det här kan man utveckla sen på olika sätt. Och det är väl då den här delen som är hyfsat enkel att tillämpa idag kan man säga. Däremot den här mer högre graden av kollaboration där man har samverkan samtidigt är lite mer komplex i sig. Och speciellt också då om roboten ska vara reaktiv på det som människan gör. Eller tvärtom. Så är det mer komplicerat. Och mer någonting för forskning och utveckling i olika projekt kan man säga. Sen med det sagt så kan det mycket väl finnas områden där man i olika tillfällen kan tillämpa den typen i enstaka fall idag. Men den här visar ju lite grann vad det kan handla om. Där operatören då, kvinnan i det här fallet, ser till att lägga in olika detaljer i giga, fixtur eller det som roboten ska använda sig av eller produkten i detta fallet. Och sedan så ser roboten till att sätta ihop saker och passa in, hålla grejer statiskt. Det vill säga egentligen sånt som människan kanske inte gör på bästa sätt. Enkelt på grund av arbetsmiljöproblematiken eller annat. Och tvärtom, roboten har svårt att göra det som operatören gör. Så att här är någonting man tänker på när det gäller samverkan mellan människa och robot, men det kan också vara robot-robot. Säkerheten är viktig, gränssnittet är viktigt och i detta gränssnitt så ligger också effektiv intuitiv rollfördelning naturligtvis. Hur ska man arbeta med detta på ett bra sätt? Så en uppsummering kring detta. Det är ju flexibilitet, möjligheter för beredskap att ändra tillverkning efter omständigheterna och trenderna ökad variation och låga volymer. Kompetens, att digitalisering inom industrin ställer nya krav på medarbetare och kompetensutveckling och medarbetare allt viktigare och att kunna våga testa, viktigt att ha tid att titta på returnet, what's next. Andra gör ju detta, så varför ska man inte själv göra det? Och man kan konstatera att den tiden som många har brist på är en viktig del att prioritera, att kunna titta på vad kommer om hörnet, vad kommer nästa år, vad kommer nu. Och här har funnits då initiativ under detta projektet som robotlyftet, det är ju avslutas nu, men som ger då unika möjligheter att testa till låg kostnad och även detta projektet har gjort detta, men pandemin har gett vissa svårigheter, men fortsättningsprojektet ger ju fortsättningsvis då helt nya unika möjligheter att testa grejer till noll kostnad egentligen. Så detta är en viktig poäng. Så demonstrationsmiljön inom smart IoT har ju egentligen byggts upp genom tre stycken
deldemonstratorer kan man säga, som har blivit då plattformar för att demonstrera teknologimetoder. De ska då kunna uppgraderas inkrementellt och funktionen kan då komma att justeras efter den tekniska utveckling som kommer. Så att det är ju någonting man bygger upp från början, men sen förändras det över tid. Och det blir då en viktig del i samband med workshops, automationsdagar och så vidare. Eller experiment som man gör med företag, SMF. Och det har varit kring flexibel automatisering och robotisering, kring tillståndsövervakning och tillståndsbaserat underhåll och prediktiv verifiering av produkter och strukturer när man utvecklar produkter. Och kring detta så har ju fokus legat på det som jag presenterat innan då, kring till exempel samverkan robot-människa, kollaborativa applikationer, omställning, omkonfigureringsproblematiken, säkerhet, skyddsfunktioner, människa-maskinkommunikation, inklusive då augmented reality, virtual reality, effektiv programmering, operatörsstöd. Och den här tekniken har ju då, ligger då i linje kan man säga med Industri 4.0 eller smart industri. Men sen är det så att det som är autonoma funktioner, ja men där ligger vi inte riktigt i fas än, utan det är någonting som kommer successivt. Här är då tanken att experiment ska kunna genomföras i samverkan med företag, både nu och i fortsättningsprojektet. Och den här uppbyggnaden har ju då inneburit till exempel då en uppgradering. Vi hade en tillgång till en svetsrobot innan från Jaskawa. Men den har då uppgraderats rätt väsentligt då för att klara avancerad styrning av processen för olika ändamål som Cold Metal Transfer Upgrade. Och vi har också skaffat svetsmaskin från EVM med utrustning för Beat on Plate där man i princip kan styra den i förhållande till alla tänkbara situationer inom gas metal arc welding. Vi har datainsamlingssystem speciellt för tillståndsövervakning. När man studerar tillstånd då mot maskiner, produkter och så vidare. Eller utveckling av nya produkter, vibrationer och liknande. Vi har säkerhetsskanner som är tillhörande PLC när det gäller SIC för säkerhetssystem. Vi har mer mobil autonom robot som skapar nya möjligheter när det gäller flexibla flöden. Och utrustning för 3D-printing till IAB 1600 och robotar. För den här systemet när det gäller att analysera hur nya produkter beter sig om man utsätter dem för vibrationer till exempel. Så robotutrustning här inkluderar då en ABB 1600 som har SafeMove 2 Pro, generell robotcell, robotstudier som robotprogrammering, kan arbeta med kollaborativ samverkan genom SafeMove och funktionalitet för virtual reality och augmented reality genom robotstudio. Och man kan även testa avancerade koncept och idéer, till exempel external guided motion där man kan styra roboten via extern signal på 4 millisekunders loopen, effektiv programmering och generella applikationer inklusive 3D-printing. Vi har en HC10 från Jaskawa som är en generell robot för kollaborativa applikationer med 10 kilos lastkapacitet. Och även här kan man då testa avancerade konceptidéer kring detta eller generella så att säga applikationer vilket som, men här också gjort specifika tester kring montering av fönster. Vad man kan säga om detta också är att även denna har då tillgång till offline-programmering genom Motorsim ifrån Motorman eller Jaskawa. Och en Franka Panda-robot och den är ROS-baserad Robot Operating System som möter industristandards med 3 kilos hanteringsvikt men mer forskningsorienterad med ett öppet styrsystem men kan användas industriellt, den möter de industriella specifikationerna. Och sen en autonom mobilrobot MIR som då är en generell plattform för smarta och till flexibla flöden i tillverkning som ger nya intressanta utgångspunkter när man automatiserar.
Och sen sensorer. Vi har ju de här säkerhetssensorerna från scanners, från sikt, som gör att man kan ha experiment och se hur man bygger upp smarta säkerhetsavgränsningar. Vi har datainsamlingssystem för tillståndsövervakning och mätning av produkter och maskiner. Men också speciella då för gas metal arc welding. Till exempel svetskamera, kavitar, profilometer, keyens och hyperspektral kamera spesim. Och det gör att man exempelvis med de här kan utföra olika typer av kvalitetsmätningar på det man har svetsat. Jämte även naturligtvis då fogföljning och profilföljning och så vidare. Tillståndsövervakning. Ja, det är ju då förbättra användning av utrustning generellt sett som ligger i linje med miljöperspektivet, som är också en horisontell målbild för projektet. Det ligger då i linje med begrepp som hållbar produktion, prediktivt underhåll, minskade service- och underhållskostnader, livscykelperspektiv. Och det inbegriper sensorer, signalbehandling, modellering och analys. Och detta ligger då generellt i linje med Industri 4.0 smart processstyrning för att uppnå resultat snarare än hur det uppnås. Och exempel kan vara förslitning av lager, exempelvis. Och detta är då sammankopplat, kan man säga, med prediktering av och studering av produkterna. Man utvecklar dem virtuellt, så gör man tester på vissa, så att säga, specifika skalstrukturer till exempel för att verifiera produktets egenskaper. Det kan vara vibrationer där man mäter egenskaper i verkliga, så att säga, fysiska livet med högteknologiska sensorer. Och det kan då stödja en kortare produktutvecklingstid. Där man använder en stor del av beräkningar, simuleringar, vilket också egentligen har ett miljöperspektiv i den meningen att man går snabbare från en virtuell produktutveckling till en verklig produkt och kan specialanpassa produkter på ett annat sätt än man kunde tidigare. Man får bättre användning av material och man tillverkar färre produkter på lager. Så det är en väldigt viktig del i sig. Och där använder vi samma typ av mätbehandlingssensorer som man har på tillståndsövervakning. Information om projektet. Ja, det har ju skett på olika sätt, kan man säga då. Vi körde ju en automationsdag, öppen dag, första året 2019. Men sen bröt ju, och det var ju då i Epiclabbet där vi visade upp de här utrustningarna som nämns här. Och de var ju under ett uppbyggnadsskede då, kan man säga. Och sedan skedde ju en successiv fortsatt upphandling och komplettering av utrustningarna, och vi själva skulle känna oss bekväma att ha denna fullfjädra, så att säga, som skedde under 2020. Men sen så bröt ju då pandemin ut i mars 2020, som stoppade egentligen den dialogen som vi hade startat upp med industrin, och det gjorde det svårt. Sen hade vi viss öppning under hösten 2020 där vissa workshops kunde hållas när det gäller tester för montering av fönster med en ny typ av click-in-system, och även när det gäller svetsning med nya metoder. Men sen så blev det problem igen, och det har varit lite grann en pågående problematik i detta. Men vi har ju fortsatt bygga upp verksamheten och har ju nu väldigt fin demonstrationsmiljö som kan användas fullt ut då i en fortsättningsprojekt på olika sätt. Sen har ju spridning skett. Jag var med på en spridningskonferens tillsammans med som Region Kronoberg anordnade i januari 2020. Med presentation av projektet och lite framtidsspaning om hur företag kan vara delaktiga. Och andra typer av information om projektet på webben och roll-ups, affisch och så vidare. Som möter de krav som speciellt då Tillväxtverket har för att visa medfinansiering från EU och i detta fallet även regionen naturligtvis. Lite grann om övriga aktiviteter. Vi har startade upp med events och workshops på olika sätt, och öppna dagen var ju en viktig del i detta naturligtvis då, va. Men sen är det så att
Teknikens hus, som nu egentligen heter då Epic, som labbet gör genom GoTech, anordnade en hel del aktiviteter som är samverkanspart med oss i projektet under 2019, för ungdomar, för att motivera dem att gå in inom teknikområdet, med över 4000 personer. Men detta fick då avbrytas i samband med att pandemin bröt ut 2020. Och här kan man lämna sig att speciellt viktigt att inte bara attrahera då killar, så att säga, eller unga män inom detta, utan även unga kvinnor eller tjejer på tekniskt, för att se möjligheterna kring detta, gå in i den här typen av verksamhet. Mm. Sen var det väl så att det fick ju stå på vänt då, och även digitala möten på något sätt. Men vi fortsatte i alla fall som tänkt. Och tester för att digitalisera materialet inför kommande arbete startades upp. Körde en del robot- eller teknikworkshops tillsammans med produktion 2030, där tekniken kring flexibel robotisering presenterades i olika sammanhang. Indikatorer. Då hade vi ju samverkan som initieras på olika sätt. Och ofta då med digitalt material, seminarier, workshops, experiment, demonstratorer, finns då testversion utvecklat. Men det mesta typen av samverkan blev ju ofta digitalt på olika sätt. Och företag som medverkat i olika sammanhang har ju varit de här då. Och även andra då i direkta kontakter. Jag nämnde svetsteknik, och där kördes ju prover då för att utnyttja utrustningen för additiv tillverkning med hjälp av gasmetal arc welding, med delvis rätt lyckat resultat faktiskt. De här produkterna är ju exempel på 3D-printade material med svetsteknik. Och här har ju då ett antal företag varit medverkande i olika sammanhang i detta. Och jag nämnde också click-in fixture systems när det gäller montering av fönster, där motsvarande aktiviteter har genomförts inom det området för att testa möjligheten att montera fönster med robot på olika sätt. Mm. Sen testade jag också workshops digitalt under kvartal 4 plus första kvartalet 2021. Vid ett flertal tillfällen i kursliknande format. Och här fanns medverkande från företag som Volvo Car, Scania, GKN Aerospace, Seco Tools, Sansera Sweden, Westinghouse. Så olika typer av den här typen av, som har fått gå mot det digitala, har ju genomförts, men målbilden har ju varit att kunna genomföra workshops fysiska naturligtvis. För att väldigt mycket mer kan förmedlas i fysiska mötet. Och det är någonting som nu då blir en transformation emot detta i samband med fortsättningsprojektet. Där genomförs då ett antal dialoger i samband med virtuella möten, jag nämnde digitala workshops, och enkäter med systemintegratörer och slutanvändare när det gäller automatisering och robotisering. Och dels genomförda av IUC mellan 2020-04-10 till 2021-02-23 med 1000 företag när det gäller behovet och värdet av produktionseffektivitet, automation och robotik, kompetensfrågor, digitalisering. Och även jag själv genomförde då enkätintervjuer som indikerar på ett stort behov för kompetensutveckling generellt när det gäller automatisering, robotisering, produktionsekonomi, kalkylering, upphandling, projektering, driftsättning, maskinsäkerhet, riskanalyser, processer som 3D-printing, produktionsflöden. Så egentligen kan man säga att de här bekräftar varandra. Det finns ett väldigt stort kompetensutvecklingsbehov, speciellt då för små och medelstora företag,
inom det här området. Och ett exempel på den typen av enkätfråga som även fördes upp av intervjuer som jag själv genomförde med både slutanvändare och systemintegratörer. Ser ni behov av att ni som systemintegratör ökar egen kompetens inför framtida utmaningar? Här ligger man ju väldigt högt när det gäller det här behovet. När det gäller utbildningsinsatser inom robotik och stöd för att utveckla egna system. Specifika processer som 3D-printing, mycket, mycket lägre då. Maskinsäkerheten har de flesta ganska stor koll på, men man ser ju att man har behov av att utveckling av referenssystem är möjligt att visa på ny teknik och lösningar. Vilket ligger inom de här. Och det ligger i linje med robotlyftet, ligger i linje med smart IoT som är detta projektet och kommer också ligga i linje med fortsättningsprojektet och den fortsatta utvecklingen ifrån maskinteknik på Linnéuniversitetet. Lite grann kring löpande utvärdering, effektlogik. Här finns då angivet 5 metoder för att integrera hållbarhetsaspekt i projektet. Anpassat kommunikationsmaterial, anpassad marknadsföring, anpassa erbjudandet och sätt mål för insatsen och uppdelad uppföljning. Det kan man säga att det där startades då upp under 2019 före pandemin bröt ut på ett väldigt väl fungerande sätt. Till exempel här, se över om det går att anpassa erbjudandet så att det blir attraktivt för vissa grupper. Det kan till exempel vara att lärandet sker på ett sätt och med exempel som även intresserar andra grupper. Trycka på vissa aspekter av vad demonstratorerna kan göra. Fråga deltagare om hur de uppfattar utbudet och så vidare. Och det där fungerar ganska väl. Och när det gäller kompetensförsörjning så är det ett generellt problem inom industrin att det verkar alltid finnas ett ständigt behov av fler medarbetare som har en hög kompetens helt enkelt. Och är intresserade av den tekniken som är viktig. Men det är när det gäller mångfald traditionellt övervägande manligt yrke kan man säga. Men mer lika bland svenskfödda, utlandsfödda. Så det spelar liksom ingen roll om man är utlandsfödd eller svenskfödd. Utan det är könet som betyder mer när det gäller intresse och de som finns inom branschen. Sen kan man notera att när det gäller antagna till ingenjörsprogram så är 25-30% kvinnor. Och däremot är det så att kvinnor som presterar bättre som grupp i sina studier än vad män gör. Och av det skälet så kan det ju då vara viktigt att kunna attrahera fler kvinnor till ingenjörsyrket. Men det är dock inte helt enkelt. Men när det gäller smart innovativ atmosfär och smart industri så kan vi ju notera vad vi vill trycka på. Det är ju en bättre arbetsmiljö successivt och intressanta arbetsuppgifter, mindre fokus på muskelstyrka och inkluderande när det gäller genus och ålder. Och lite utblick då kring detta och problematiken när det gäller horisontella kriterier. Det är ju, om man konkretiserar till detta projektet, det är ju att genom demonstratorerna kunna visa på innovationer som leder till bättre arbetsmiljö och nya och mer intressanta arbetsuppgifter. Och att arbetsuppgifterna för ingenjörer den suddas ju ut i den meningen att man får en bättre arbetsmiljö generellt sett. Man inkluderar arbetsledande befattningar. Man inkluderar planering, inköp, logistik med ren ingenjörsbefattning. Man inkluderar konstruktörer, beräkningar, experiment, prototyper till en enhet och helhet i teamworks. Man inkluderar produktionsberedning, simulering, programmering som är teamwork. Man inkluderar ekonomi och analyser som är teamwork. Och då får man så att säga en blandning mellan vad som är journalist och specialister. Den ena behöver den andra och tvärtom. Och det gör ju att det borde vara enklare för, om man nu ser en könssegregation, att vilken som helst kan gå in i olika delar av de här rollerna. Beroende på vilket intresse man har. Sen gäller det att kunna förmedla detta på ett vettigt sätt.
så att unga människor förstår vilka möjligheter som finns inom tillverkningsindustrin. Så det verkar då som att dagens arbeten och innehållet i dessa, de når inte ut till ungdomar på ett relevant sätt. Och lärarna i skolorna verkar inte riktigt inse varken behov eller möjligheterna. Men det som ändå gjorts är Events i Epic som inkluderar ungdomar och tjejer för att få upp teknikintresset. Och under 2019 cirka 4 000 som besökte Epic. Och sen så räknade vi med att kunna återstarta detta under hösten 2021. Men det har då inte kunnat genomföras så som det var tänkt, utan det blir då 2022 istället. Om pandemin släpper taget så att säga. Mm. Och sen en annan aspekt då kring teknisk obalans från en IVA-rapport. Det är att de tekniska utbildningarna, de sticker då ut i obalans mellan könen. Men vi har ju samma obalans, eller ännu kraftigare ska jag säga, inom hälso- och sjukvård, social omsorg, pedagogik upp till årskurs 6. Där det är ännu fler kvinnor än män som söker sig till de utbildningarna. Så att det finns en obalans inom väldigt många olika typer av yrkesutbildningar. Och bland yngre åldersgrupper så väljer fler kvinnor tekniska utbildningar tidigare. Vilket då kan ses som en positiv trend. Och kvinnor presterar som regel då bättre i sina studier. Och men där verkar det vara så att intresset för teknik det minskar betydligt mer bland flickor än bland pojkar från årskurs 5 till 9 i grundskolan. Vilket känns alarmerande i något sammanhang. Och varför det är så, ja, det har man nog inte kunnat reda ut riktigt. Men vad man kan se här också, detta är då antalet kvinnor, andel kvinnor, kategorin ingenjör och teknik i olika ålderskategorier. Och här ser man ju då att i den äldre ålderskategorin så är det ju ganska få då, vi talar om kanske 12%. Och sen ökar det inte då till den kategorin som är 25-29 år, som är de som precis examinerat som ingenjör, som ligger på ja, säg 26% ungefär. Men en annan aspekt på detta, det är ju då andelen som tar examen efter planerad tid plus 3 år. Och här kan man ju då notera att om man ser till exempel civilingenjörsexamen, så ligger ju detta för kvinnor då på drygt 60%. Och då talar jag om en tid som är 5 år plus 3, det vill säga 8 år, så har bara 60% gått ut. Och när det gäller män så talar jag om 50%, och det är ju en väldigt lång tid. Och då ska man komma ihåg att i de flesta andra utbildningar så går man på den programmerade, den tänkta nominella tiden. Och med det sagt så får man en indikation på att kraven som ställs på utbildningarna är väldigt höga. Och det där förmedlas förmodligen ut då till de studenter som väljer att gå olika utbildningar. Att välj inte teknikutbildning och bli ingenjör, för att det kommer du aldrig klara av ungefär. Va? Och får man detta i ansiktet, ja, då slutar man redan där. Då går man inte in i den typen av utbildningar. Och tittar vi på högskoleingenjörsexamen så är det andelen som tar examen efter plus 3 år, det vill säga 3 plus 3 är 6 år, är ju än lägre. Så det är ju ganska allvarliga siffror egentligen, där det är så pass låg frekvens som tar ut den här typen av utbildningsrelaterad examen. Jämfört med till exempel läkarexamen, där vi ligger på plus 80%. Lärarexamen bland de kvinnliga då, 70% knappt. Psykologiexamen, över 80%. Tandläkarexamen, också över 80%. Så att på något sätt så sticker ingenjörsexamen ut, där väldigt få tar examen faktiskt. Vilket då är negativt. Så efter 8 år så kan man räkna med att endast hälften tagit ut examen. Och majoriteten arbetar inom näringslivet och mindre än 1,1% är arbetslösa. Och jag skulle också tolka det som att då är man mellan jobb mer. Man kanske läsa någonting, eller man är pappaled eller mammaled eller
någonting sådant. Man får en relativt hög livslön. Och det finns löneskillnader, men de går åt bägge hållen. Så det är svårt att säga specifikt att det beror på könet om det är löneskillnader, utan det är mer på, detta är alltså karriäryrken kan man säga. Så att, satsar man på den karriären, då får man också en hög lön. Men om man så att säga inte satsar på karriären men ändå jobbar som ingenjör, ja, då får man ju en lägre utveckling av lönen kan man säga. Men däremot vad man tittar på när det gäller maskinteknik, så kan man då se att när det gäller högskoleingenjör som är treåriga, så är det ungefär 9% som är inom maskinteknikområdet. Och civilingenjörsdelen, nyantagna, ungefär 13%. Så att de här 25-30% har ju krympt ner till 10% ungefär när det gäller maskinteknikområdet. Så det är ju en väldigt liten andel. Det är bara elektro och data som ligger lägre. Och det gör ju att det krävs väldigt kraftiga åtgärder om man ska höja detta på något sätt. Sen finns det andra undersökningar också som tittar på till exempel gender discrimination in hiring. Och där så kunde man då se att om man tittar på de här blåa rutorna här, att male applicants were about half as likely as female applicants to receive a positive employer response in female dominated occupations. Det vill säga att det var lättare för kvinnor att bli accepterade i mansdominerade yrken än tvärtom. Men trots detta så är det då svårt att få in hög andel kvinnor inom mansdominerade yrken. Och for male dominated and mixed occupations we found no significant differences in positive employer responses between male and female applicants. Och reflektionen är ju då att ingenjörsyrket karriär är utmanande för kvinnor såväl som män. Det krävs då en rimligt stor andel kvinnor i utbildningen eller yrket för att skapa naturlig balans, och att det ses naturligt att kvinnor gör karriär inom ingenjörsområdet. Så det kan krävas väldigt mycket kunskap inom detta, hur man fångar intresse för teknik. Sen finns det ju delområden inom ingenjörsområdet som attraherar många kvinnor, som inom kemi, biokemi och liknande, design, industriell ekonomi och liknande. Men de som har väldigt få kvinnliga sökarna är just maskinteknik, dataprogrammet, elektroteknik och liknande. Och dataprogram när det gäller programmering specifikt. Mm. Och det jag kan se i alla fall är, ska man sätta in stöten, så är det attityd, intresse, motivation i de tidiga åren mellan typiskt årskurs 5-9 i grundskolan. Och sedan ligger det ju då ett val till gymnasium årskurs 8-9 någonstans, som har väldigt stor påverkan på livsvalet. Har man sen kommit in rätt, så kanske resten blir lite enklare. Okej, fortsättningen. Ja, då har vi ju ett fortsättningsprojekt då, Smart IoT 1.5. Där det finns en väldigt långt gången plan då för detta fortsättningsprojektet. Där fokus kommer vara att genomföra workshops, experiment och samverka med små och medelstora företag, SMF. Och samverkansparter då kommer vara Epic fortsättningsvis, samt informationslogistik i Ljungby AB. Så vi kommer fånga upp samtliga kommuner på ett smidigt sätt inom Kronobergsregionen. Sen är det inte så att andra inte är välkomna, utan företag utanför region Kronoberg är också välkomna att vara med i olika sammanhang. Det kan vara från Jönköping, Blekinge, Kalmar till exempel. Så rimlig närhet i alla fall kanske man kan tänka sig är lämpligt. Och även stora företag kan hoppa med om det verkar vettigt. Och under det här fortsättningsprojektet som är fram till 2023-04-30, så kommer nätverk med SMF att skapas inför fortsatt arbete för att stödja kompetenshöjande åtgärder för tillverkande industri. Mm. Och det vill jag tacka för uppmärksamheten.